Mamma mia, det är inte alla som kan göra en bra pizza. Och det kan inte jag heller. I det här spelet så kommer vi göra pizza helt från grunden. Vi kommer lära oss hur man gör deg i den här degmaskinen. Vi kommer att kavla med den här kaveln. Lägga på lite grejer på pizzan och slutligen rätt in i ugnen bara. För att veta hur vi ska göra en pizzadeg så måste vi ta upp en app. Mjöl, vatten, salt och jäst. Sen ska vi hälla i vatten då. Hälla det. Nej, det kan vi inte hälla i den här. Vi får köpa flaskor med vatten, för så jävla rika är vi. Först i med mjölen. Och det är bara att hälla ner sig. Vi ska ha 3,5 kilo mjöl i den här maskinen. Sen vet jag inte vart vi ska ha den här påsen, så att vi får väl bara... Jit! Vi har en order på en marinara här. Vi ska ha ner 2,4 liter vatten. 2,5 flaska typ. Oj, där gick flaskan sönder. Vad bra. Jag slänger ut med delarna. En liter till. Jit! Och sen får vi vara väldigt försiktiga här. Men vi ska hälla ut lite så här. Halva flaskan typ. Och. Den sista kissdroppen här liksom. Perfekt. Behöver vi inte den här flaskan mer. Sen ska vi ha salt såklart. Wow! Och en liten jäst. Plopp! Drar vi ner buren och trycker på knappen. Där kommer degen! Vad fin den är! Ja! Jävlar vad mycket deg. Det är nu det roliga börjar. Kavla. Jag skulle ha vitlök. Fan, hittar vi vitlök? Här. White onion. Nej. Garlic! Jag hittade det! Så tar vi en sån här container. Bara trycker in i den här och sen vitlöken i den här antar jag. I med det. I med all vitlök här vet du. Och den här skalar hela skiten. Där var den klar. Så det var jättemycket vitlök här. Bra. Måste jag ha sås? Fan, jag vill sås. Marinara sås. Oh, wow, okej. Okay. Jag måste alltså göra sås från grunden också. Och även mina tomater. Och då vi gömmer de här. Så vi bländar ner dem här på något sätt. Är det också i den här eller? Korgen då. Hata korgen. Den här vitlöksburken kan vi också slänga ut. För den har ingen användning av nu. Nu ska vi trycka in tomater här. Varsågod. Fast jag kanske. Jag tror jag har gjort fel. Kan jag hälla ut såsen? Nej, den sitter fast. Det är väl ingen som vill göra en sån här hård sås. Jag tvättar den. Så den blir bra. Se om man ska hälla i alla ingredienser i den här kanske. Ja men så är det. Okej, olivolja. 200 milligram. Åh jävlar. Det är inte 300. It's fine. Det blir väldigt olivoljig. Lite salt. Torkad oregano. Basilika. Vitlök. 20 gram. Jag har ju bara säkert hälla 25 gram. Ja, sure. Oj, det blev det 50. Ja, ja, let's go. What to do, mamma mia. Så, jättebra sås. Vad heter den här då? Homemade sås. Jag har fortfarande inte gjort en marinara sås. Den här bruna brunsåsen får fan räcka. Det här blir svenskt. Det blir skitbra. Okej, ta den här brunsåsen. Smetar vi ut. Oh my god. Måste kolla vad vi har med för ingredienser här nere. Mozzarella. Ja tack, vi tar lite mozzarella. Ja, här hängde det ju garlic. Där var en stor garlic. Och här hängde den lite. Så den här var nog den här jag skulle tagit. Ha lite vitlök här. Oliver. Det är ingen som gillar oliver på pizza. Cheddar är ju gott. Parmesan kan vi ta också. Jävlar vilken korg med godsaker. Oj. Ja. Oj. Var det burken med oliver som dog? It's fine. Jag plockar upp allting. Det är lugnt. Jag lägger på golvet. Jag tar alla oliverna också. Plocka upp glasskärven också. Jag städar upp här istället. Så. It's fine. Så där. Fint. Kan vi lägga en ost på den här? Nej. Nej. Får slicea den här då. Så. Ge mig hela ostjäveln. Hoppas den här kunden gillar den här typen av pizza. Vitlök. Det här är ju ett test för mig att se ifall kunden är vampyr. För jag vill inte ha några jävla vampyrer på min pizzeria. Så lite extra sås. Massa ost. Åh, jävla vad ost. Är det för mycket ost? Nej, det kan aldrig bli för mycket ost. Mozzarella. Hur gör jag med mozzarellan då? Cutter. Ja, vi ska kutta den. Perfekt. Kolla vad fin mozzarella. Ja, så där. Alltså att jag slängde alla de här jävla oliverna här. Det är ju helt sjukt. Man har legat här och marinerats på golvet, Tane. Alla vet väl att man måste blåsa luft på pizzan också. Så, det är klart. Häller ner oliverna i en sån här burk så kan vi ta dem till pizzan. Jit! Så!
Det får måsarna ta hand om. Jag ska skriva ett budskap till vampyren här. Det ska stå dö, men jag vet inte om man ser det. Kan jag ta bort den ingrediensen? Jag kan inte det, va? Nej, det som är lagt är lagt. Sure. Ska vi ha lite mer ost på den här då? Gud vad fint, det blir så amerikanska slices. Som en liten kistråle. Fundera på om jag kan ta oliven här och lägga in här också. Det kunde jag! Kan jag göra egna grejer? Kan jag typ ta... Kan jag hälla i mjöl i den här också? Nej, det gick inte. Skitmjöl. Salt kanske? Nej. Men nu hackar jag en oliv. Så, fint det blev. Så nu har jag hela oliver och hackade. Spred ut. Nej, vad fult. Okej, okay, close enough. Nu tar vi och eldar upp den här jävla ugnen här då. Så tar vi och fixar igång den här pizzan. Så kunden kan få sin jävla pizza. Kan jag liksom... Tippa över den här. Nej, min pizza. Nu tar jag upp den här. Där, schysst, okej. Den är fortfarande jävligt vacker. Okej, vi sätter in den här. Så, perfekt. Nu är det bara luta sig tillbaka. We're closing for today and won't be taking any new orders. Finish what you started and I'm prepared for tomorrow. Va? Sure. Jag hann inte ens göra klart en pizza på hela dagen. Men det är, jag köpte den här pizzerien. Jag hade ingen aning om vad jag gav mig in på. Everyone's a noob. Så, nu är det klart. Väldigt, väldigt fin pizza. Åh gud, den ser ju bra ut i osten i alla fall. Titta vad fin den är. Den är så jävla fin. Oj. Hoppsan. Nej men, det ramlar ju bara av nu. Kan vinklarna rätt kanske, för en gångs skull. Så. Så, är det någon här ute som vill ha pizza? Pizza någon? Pizza. Den är så flottig så att den sitter kvar när man vinklar den så här. Åh nej, nu faller den ner. Det här är en liten tix jag har nu. Nej! Pizzan! Den så var så vacker. Jag får väl göra en ny då. Min specialbrun sås. Så jävla god den här. Jag såg en grej man kunde göra. Man kunde liksom sätta dem som ett torn så här. De sitter på varandra så här. Men jag lyckas bara sätta upp två stycken på varandra. Den perfekta pizzan finns inte. Hold my beer, säger jag bara. Säg den som älskar oliver och vitlök. Säg det till mig. Oha, det är så jävla mycket ost. Ta all ost jag har. Det är lite random cheddar lite överallt här också. Det kan ju vara typ en av de bästa pizzorna som har gjorts. Det ser ut mer som en tårta nästan. Vi provar att trycka in den här i ugnen. Den här kunden har väntat på sin pizza i 30 minuter. De kommer få vänta ett dygn också. I och med att jag har stängt min pizzeria nu. Är du klar? Jag tar den! Och den är ju perfekt! Kolla vad vacker! Den är så jävla vacker! Skiffrar den på tallriken och så serverar vi den här till mig själv. Här blir min middag. Pizza! Skifflar upp den här igen. Det är lugnt. Så, en ny tallrik! En ny dag. Ska jag gå ner med den här i källaren. Och njuta av min ostpizza. Jag fryser ner den här till nästa dag. Så, nej men in med det i... Åh! Fan ska jag få ut den här såsen? Jag får smeta ut det. Så här. Är det slut på sås snart? Nu var det var slut på sås. Då tar vi alla såser på den här. Den här pizzan kommer smaka röv. Det är så jävla mycket sås på. Så här kommer smaka röv för att den är fylld med oliver nu. Done and done. Brunsås och oliver. Det är livet det. Ja, den godaste pizzan som någonsin har gjort. Åh! Oh! Håller på att tappa den. Nej! Här tar den här. Skit. Men Jag orkar inte mer. Nu faller ju... Alltså, deg! Här har ni... Här, ta den här. Så. Marinara. Skitbra. Nu levererar vi den. 3 dygn efteråt. Gick det bra eller fick jag några pengar för den? Det ligger ju en pizza utanför här också. Jag tror inte jag kan se den. Man kan inte gå ut. Gick ner i källaren! Och så såg jag att det ligger en pizza här. Apropå att smaka röv så måste jag göra en sista pizza. Jag ska ha många tomater här. Den här såsen ska vara jättesalt verkligen. 100 gram salt ska vi ha. Så. Nu ska vi se om vi kan få något gött. Yes! Brunt sås! Och så suttar vi ut burken här. Oh! Och så mer oliver i den här. Det blir jättebra. Och så ut med burken. Tror vi är redo att göra pizza nu faktiskt. Jag ska ta en stor deg nu. Kavlar vi den. Viktigt är ju liksom brun... Åh fy fan vad fläck med brun sås! Ja, röv. Ja, den är ju helt perfekt. Bästa med den här att den har liksom ingen ost på sig. Det är bara oliver och brunsås. Så där. Man kan liksom lufta den här lite också så här. Man viftar lite.
Och sen, den behöver ju inte vara så varm heller egentligen. Man kan ju använda fläkten här till att... Vi kan ju till och med trycka in fläkten i den här och bara smeta runt lite. Så! Perfekt! Det är bara att ta en ny tallrik. Det här är inte svårt alls. Ta upp pizzan, lägga den på tallriken. Och så kraschar den igen. Vad fan ska jag behöva göra för att kunna... Han! Ta upp pizzan, lägga den på tallriken. Och den höll! Nice! Här, en egen rövpizza serverad. Kan jag inte lägga... Vad fan? Lägger väl glas... De jävla... skärvorna här. Så. Nu vet ingen att det ligger en pizza där under. Nej, vad fan. Alltså, jag kan väl ta och sutta lite tallrikar. Tack för att ni kikar på det här. Whoop! Har ni förslag på andra simulatorspel eller någonting jag kan köra, så bara skriva det. Whoop! Ta en tallrik! Måsen. Den... höll jag på att säga. Och den här jävla vasen. Ta den. Åh! Jag kastar över kanten! Sämsta pizzerian ever. Jag ska gå ner i källaren och stänga ner mig. Hej då!